Vi ska vara polismyndighetens spjutspetsmeter. Här kommer svaret Johan Falk. Hälsa på farbror. Det är alltså Jakob Eklund. Nu är det en ny film och det var galapremiär igår kväll. Yes. Hur gick detta, Jakob? Det är klart att det är läskigt första gången man ska visa de här galapremiärerna. Är de enda gången vi kan gå iväg och titta på oss själva ihop med publik, va? Mm. För sen blir det ju löjligt att stå där. Och sitta och titta på sig. Men är det inte en liten skruvad känsla att sitta där liksom som huvudpersonen och så ska alla liksom sitta och bedöma ditt arbete? Jo. Fast samtidigt är det så här att när jag sitter ensam och tittar på det, när jag, om du vet, jag hade sett filmen en gång tidigare på en liten LCD-skärm då. Då sitter man ju och tittar, då är det konstigt. Mm. Men när man sitter ihop med publiken så via dem så glömmer man lite att man själv är med faktiskt. Okay. Men när du det blir tittar... nästan tvärtom, va? Okay. Man ser lite utifrån på något sätt och man blir en av alla popcornätarna liksom. Ja. Men när du tittar, tittar du, om det är flera personer i bild så att säga, och du är en av dem, tittar du på dig själv? liksom på, tittar du mer på dig själv då än vad du tittar på de andra? Ja, det är nog möjligt att jag gör det. Men är det med en ångest man går dit på en sån här kväll eller är det med glädje eller hur? Ja, det kan ju vara ångest. Det har ju varit det vissa länge. Men jag var inte så ångestfull inför det här, va? Nej. Det som är knepigt med den här tyckte jag var, och det är det ju alltid när det gäller thriller, säger vi, att vi vet ju inte ifall thrillern går hem, va? Och i den här ser det ju en väldigt lång och den är ganska tung film på många sätt, va? Den är rätt allvarlig, eller vad man ska säga. Det är inte så mycket one-liners och sånt, därför att ämnet är så pass allvarligt så man måste lägga sig någonstans. Antingen så kan vi göra något mitt emellan, men här var det ju tungt och då vet man inte, håller det här? Och det är långa scener med samtal mellan om rätt och fel i polisarbetet och sånt, va? Också, men de ligger ändå i en viss thriller, även samtalen har en thriller, och det här visste inte jag riktigt för det skulle funka eller inte. Nej. Men alltså filmen är ju en av rollerna är baserad på Peter Rätts, ja, precis, figur. Men är hela filmen baserad på något sätt på av infiltratören eller är det bara hans roll? Nej, hela filmen är baserad på, det finns ju flera sådana här grupper av särskilda insatspoliser. Det finns både i Malmö, Stockholm och Göteborg nu. Men den här baseras lite grann, kanske mer på en grupp inom Stockholmspolisen. Man säger aldrig vad man tror och ännu mindre vad man vet. Säkerheten är allt. Nej, att det blir ränta. Du, jag ska fixa pengarna! Jag gillar inte den jag håller på att bli. Man ska inte stå och pissa mig på ryggen och sen låtsas som att det regnar. Ni kanske hörde om det här Gotlandstillslaget bland annat med, där man de hävdade att de använde sig av brottsprovokation och det var en infiltratör då som gick in och sen så upplöste ju sig SSI, men de var en av de första grupperna som jobbade med den organiserade brottsligheten på det sättet och med infiltratörer, va? Sen så förekommer nog, alltså vi kommer ju aldrig få veta hur många som jobbar egentligen med infiltratörer runt om i landet, va? Men det är liksom en grupp, vi har försökt göra en grupp som jobbar i sin, det är en av de första grupperna liksom, så att säga. Det är ett nytt område. Aha. Men det är ett ganska nytt område. Jag menar, jag började på 90-talet så existerade det inte. Nej, nej. Men det är inte en sann historia, men det är med liksom det som grund då, hur det funkar, och så kan man säga då. Ja. Anders vill ju gärna säga att allting är jättesant. Mm. Men är det här den bästa utav alla fyra filmerna hittills som Johan Falk? Säg bara ja. Nej, men säg inte jag. Inte tror det. Men det är ju alltid så med artister också. Sista låten är den bästa och sista filmen är den bästa. Ja. Du, Rötter i Göteborg. Ja. Hur känns det? Alltså, du lever ju i Stockholm och det är ju där du är. Mm. Men känns det konstigt att komma tillbaka liksom och säga, det ändrar ju sig alltid lite för varje år. Det gör det. Blir det mer och mer främmande för dig? Nej, alltså jag tycker Göteborg, alltså, nu duttar jag ju ner. Jag har jobbat här lite grann i olika perioder, va? Mm. Jag tycker Göteborg har förändrats på ett så sätt. För jag, det är ändå kvar den där lite proggiga feelingen. Mm. Alltså man jämför med de andra. Men sen så har det ändå öppnat upp sig, va?
Göteborg var ju ganska hårt och tillknäppt ändå, va? Mm. I alla fall inom mina branscher, så att säga. Det var ju samma sak med på konstnärsfronterna och sånt. Det var ju Göteborgskoloristerna som höll hårt i sina penslar. Liksom. Okay, ja. Får inte ta min pensel där borta. Men längtar du aldrig tillbaka då? Jo då. Igen. Ja. Jag har ju ett hus uppåt. Jag har ett sommarhus nu utanför Lysekil då. Ja, fantastiskt. Ja. Så att jag är i alla fall på rätt sida då. Men det är inte så att du kommer hit i 2 dagar sen står det upp i halsen och så åker nej, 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 nej. Nej, jag gillar Göteborg. Ja. Och från och med måndag här nu, Jakob, så får du in denna frekvens också där uppe. Denna station. Ja, ja visst. Fan, utöka. Hela Bohuslän är nu från och med måndag. Mm. Ja. Det är utökat sändningsområde. Är det där du kommer vara i sommar nu i Lysekil? Ja, det kommer jag. Har du andra planer? Ja, vi reser lite utomlands också. Men då kan du släppa vad i radion på morgonen, så kan du säga att jag känner dem. Vilken grej. Kanske kan få en bild på er. Se vad vi kan lösa. Kan du hänga upp det på utedasset där? Ja, ja, så man får ett ansikte. Ungarna kan ju vilja ha ansikte. Ja, men du har inte jättebrott och du kan stanna lite stund här, Jakob. Absolut. Ja, toppen. Så kör vi mer med Jakob Eklund alldeles strax i Rivstart. Okay. Men din fru Marie Rickardsson, hon är med i alla filmerna. Mm. Fick precis reda på att ni var gifta här bakom kulisserna sen ett år tillbaka. Hur är det att spela mot henne? Är det annorlunda att spela mot sin fru än mot någon annan? Ja, det är lite. Alltså det är både och, va? Det kan ju göra... Alltså i och med att vi känner varandra så ofantligt väl, så finns det ju också någon privat genans, va, som man får. Jag menar, det är ju som unga som tittar på sina föräldrar när de spelar. De tycker det är töntigt liksom. Ja. Och man ser hela tiden vad den andra, vad fan, du gör det till eller, du vet, så här, det finns, eller man känner att den andra tittar så på en så här, va. Och det finns faktiskt någonting som är värre, det är det att hångla med sin fru. Det är något lite äckligt med någon sån här. Men det är ju som Malmsjö och Marie Göransson. De är ju de brukar ju de brukar ju lyssna. Ja, de hånglar ju säkert också, men de är ju inte sena med att kritisera. Göransson är ju inte sen med att kritisera Jan. Men hoppar in fru på dig ibland och säger, herregud, du spelar över, jag kom på med systrar med. Ja, alltså hon blir irriterad på saker som hon tycker att jag är för dominant då, eller någonting på inspelningsplats. Och då blir hon ju sin åt helvete arg, va? Ja. Och det blir pinsamt för både team och mig, och vi kommer ju av oss allihop. Och ska de börja nu? Ja, och alla andra blir utanför på något sätt. Visst. Nej, men det finns ju klart massa fördelar. För jag kan tycka att det som är fördelen är att egentligen så har man ju hoppat över ett led. Mm. Det är det som man gör med en okänd. Om jag ska hångla med någon som jag aldrig har träffat, va? Mm. Så håller vi tycker det är jättelyckat bara för att vi vågar. Ja, men samtidigt måste det vara mer spännande att hångla med någon man andra har träffat. Ja, det är ju det. Det är roligare. Men hon är inte ännu argare då om du får hångla med någon annan här nu under filminspelningen, eller? Ja, det är väl därför hon är med. Okay. Men alltså, hur är det att hångla med någon liksom i en scen som man knappt har skakat hand med, och så plötsligt ska man spela in en scen då, som är intim eller sådär? Är det skitjobbigt? Ja, alla skådespelare säger egentligen att det här är ett jobb och vi är professionella, men alla tycker det är pissjobbigt. Mm. Mm. Det är ju precis så jobbigt som det ser ut liksom. Jo, men det ser ju alltså alltid naturligt och bra ut. Ja, visst, om man tycker man luktar illa och det är ju bara så när man alla går borsta tänderna och man sprayar sig och duschar emellan och sånt. Det är ju någonting man ska ligga under täcke, varma lampor och allt ja, och frikortet sist där, Linda, är ju frågan vi lägger till nu för tiden. Ja, men vi har ju frikort här, va? Alltså det betyder ju att man får välja en kändis som man vill ligga med, och får man chansen så får man lov att ligga med den för sin respektive, så att säga, om nu frikortet vill då. Jag har ju Kim Wilde som du ser uppe, och henne får du inte ta. Nej, och jag har Anthony Kiedis i Red Hot Chili Peppers eller Hugh Jackman, och de får du heller inte ta. Nej, och jag har Gina Tricot, och henne får du inte heller ta. Och på kassen där borta. Men vadå? Ska det ligga med alla? Nej. Alltså, en det, var. Det är bara en grej, Jakob. Okej. Det är bara en grej. Så, jag kan inte komma på. Nej. Någon snygg. Men, alltså, jag förr vill jag alltid ligga med Jessica Lange då, men jag har inte sett henne på ett tag, så jag vet inte riktigt hur jag skulle göra det fortfarande. Men, hon är fortfarande snygg, fast i vissa vinklar. Liksom. Ja, visst. Jag kör på det. Ja. Jag kör på det. Det är Jakob Eklund i det, mina damer och herrar, som får sista hoppets applåder.